överskrevs. Det är den första profeten som kom med jihad var profeten Musa a.s. efter Joshua som erövrade Jerusalem fram till Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Så på deras tid, när man hade tagit krigsbyte, så är det så att jag får min del och du får din del och han får sin del, som det är nu med oss muslimer under profeten Muhammeds samfund sallallahu alaihi wasallam. På den tiden samlar man ihop allting på en plats och väntar på en eld från himlen. Om elden kommer ner och tar krigsbytet, det betyder att er handling är korrekt. Om inte, så är den inte korrekt. En annan sak som profeten Islam sa, som han har fått i skillnad från alla andra profeter och samfund, är att vi muslimer, hela marken har blivit en böneplats för oss. Hela marken har blivit en böneplats för oss. Med andra ord, när det är till för salah, så behöver inte vi gå till moskén för att vår bön ska vara korrekt. Alltså vi har inte behov av en moské för att bönen ska vara korrekt. Till skillnad exempelvis dessa kuffar kristna, de måste gå till kyrkan för att be. Eller judar till synagogor för att be. Är en muslim, vad han än är, när bönen går in, så gör en salah, oavsett om man är ute i en park, eller i en öken, eller en gympasal, eller kvittar var. Så Muhammad a.s. är den första profeten som har fått detta här. Profeterna innan och samfunden innan hade inte den här gåvan. Så de var tvungna att hålla sig till en viss plats för att förrätta bönen. Men profeten a.s. kunde göra salah vad han än ville, och det är profeten sharia sallallahu alaihi wasallam som vi har fått. Det är så att vi kan göra salah vad vi än vill, vilken lokal som helst. Till och med i kyrkor så är vissa lärda förutsatt att det inte finns bilder i dem. Och en annan sak som profeten Islam hade fått, till skillnad från alla andra profeter, är när han var ute i jihad och skulle attackera folk, så kände kuffar av rädsla för profeten Islam, även om det var en månads avstånd från dem. Så även om det skulle vara en månads avstånd mellan kuffar och profeten Islam, som har redan börjat känna rädslan för profeten sallallahu alaihi wasallam, på så sätt att Allah tabarak wa ta'ala kastade in skräck i deras hjärtan. Så detta är något profeten Islam har fått, till skillnad från alla andra profeter och sändebud. Likaså sägs det i Isaias bok att han inte kommer vara svag. Han kommer inte bli svag. Kommer inte vika sig förrän han har låtit rättvisan råda. Imam Qayyim rahimahullah säger att om vi tar hänsyn till profetens liv sallallahu alaihi wasallam, var den absolut starkaste människan, den modigaste människan, den djärvaste människan. Men detta är allmänt känt. På så sätt att när muslimerna skulle bege sig mot Hunain efter att de hade erövrat Mecca, och det var 10 000 muslimska soldater, ett par tusen kuffar, så under tiden som muslimerna beger sig mot det här kriget, och de vet att de är många fler än dessa kuffar som väntar på dem, så sa de att det här kommer vi besegra enkelt. Vi kommer vinna det här kriget. Kolla så många vi är. Tusen innan, så de tog 2000 muslimska soldater från Mecca. Nu har det alltså blivit 10 000. Mot ett fåtal jämfört med dem, kuffar. Så Allah tabarak wa ta'ala ville då visa att det räcker inte att man bara är, hur ska man säga, stolt över sitt antal och högmodig och liknande. Och det är Allah tabarak wa ta'ala som skänker seger. Så även om man är starkare och fler, så ska man aldrig underskatta sin fiende, utan alltid söka hjälp av Allah tabarak wa ta'ala mot fienden. Men det, Allah tabarak wa ta'ala lät dessa mushrikun överraska muslimerna, på så sätt att de omringade muslimerna på ett visst sätt från olika dalar, olika bergspringor, vilket gjorde att muslimerna blev rädda. Den här stora muslimska armén blev rädd för dessa kuffar som var mycket färre. Och det ledde till att nästan alla muslimer flydde från slagfältet. Nästan alla. Enligt vissa rapporteringar så var det endast
Fem stycken som stannade kvar. Den järvaste och modigaste av alla, vem? Profeten sallallahu alaihi wasallam. Han flydde inte. Hans vän som alltid stod bredvid honom, oavsett vilket förhållande, vem är det? Abu Bakr radiallahu anhu, as-Siddiq al-Akbar. Mannen som, när han tar en väg så tar shaitan en annan. Umar ibn al-Khattab radiallahu anhu, med Allahs förbannelse, vila och rafida. Och Ali radiallahu anhu och al-Abbas. Fem personer. Fyra sahaba och en profet. Resten av sahaba hade blivit rädda och lämnat slagfältet. Här ser vi hur profeten islam stannar kvar. Förlitar sig på sin herre tabarak wa ta'ala och är beredd att kriga mot de här kuffar som är tusentals nu, om det så behövs. Så vi ser hur profeten islam flydde inte från slagfältet. Det är fem stycken. Fem stycken mot en hel armé av kuffar. Han flyr inte. Detta visar vilket mod han hade, sallallahu alaihi wasallam, hur järvan han var. Så gör han. Han beordrar al-Abbas på en stark röst. Så han sa till honom, Abbas, kalla tillbaka muslimerna. Så al-Abbas radiallahu anhu sa då, muhajirun, kom tillbaka. Ansar, kom tillbaka. Och muslimerna kom då tillbaka till slagfältet. De är alhamdulillah nu, med Allahs nåd och hjälp, få tillbaka modet. Gick in på slagfältet också, som väntat, alhamdulillah, vann de det här kriget och det här slaget. Jag vill visa här nu, så imam al-Qayyim rahimahullah, hur profeten islam, hur modig han var, hur han förlitade sig på sin herre tabarak wa ta'ala, på så sätt att när sahaba lämnade slagfältet så stannar han kvar. Och likaså så imam al-Qayyim rahimahullah, att trots att sahaba var de modigaste människorna, de starkaste människorna, de jävaste människorna, människorna som hade den starkaste förliten på Allah tabarak wa ta'ala, så sökte de ändå skydd bakom profeten islam vid krig. Det vill säga, sa imam al-Qayyim rahimahullah, att profeten Muhammad islam, när det var jihad, han var alltid i den främre raden. Han var alltid i den främre raden. Så profeten islam var inte en person som var längst bak, eller kom till mig i någon grotta som sa, vi måste göra jihad, vi ska gå ut i jihad, vi ska möta kristna, vi ska möta judar, ungdomar, upp med er, så sitter han, Allah vet var han sitter någonstans. Profeten islam var i det främre raden. Var i den främre raden mot kuffar. Så detta bevisar sig, imam al-Qayyim rahimahullah, att profeten sallallahu alaihi wasallam var den kunnigaste, den järvaste, den modigaste och så vidare. Finns det en hadith i Sahih Muslim, hur sahaba en natt hörde ett dån i Medina. Ett dån. Precis som någonting hade exploderat eller liknande. Så de går ut ur huset för att se vad som har hänt. Och när de går ut ur sina hem för att se vad som hänt, ser de profeten islam redan har kommit ut på en häst, och han hade redan ridit tillbaka från det här stället. Hur? Med en halvnaken kropp, bara överkroppen, på en häst och med svärd på sig. Det vill säga, innan muslimer hade kommit ut ur sina hem, så hade profeten sallallahu alaihi wasallam redan hunnit sätta sig på sitt riddjur. Halvnaken sallallahu alaihi wasallam, bara det som ska täckas. Och så begav han sig mot den här platsen för att se, var kom ljudet ifrån, vad är det för ljud? Så ulama tar det som bevis att vilket mod profeten islam så hade. Med andra ord, profeten islam sa inte så här till sina sahaba, kan ni gå ut och kolla vad som har hänt? Utan vad gjorde han sallallahu alaihi wasallam? Han var vid den här platsen innan sahaba hade hunnit komma ut ur platserna. Så profeten islam väg sig inte och var inte svag till dess att hans rättvisa, alltså hans budskap, hade rått över mänskligheten. Med andra ord, man kunde inte muta profeten islam, man kunde inte få honom att lämna denna dawa. Musikum kom till Abu Talib och sa att din son, det vill säga din brorson, han skadar oss, han tar illa om vår avgudar, han splittrar oss och så vidare. Om Muhammad vill ha en kvinna, så wallahi, vi kommer hitta den vackraste arabiska kvinnan till honom. Om han vill ha egendom, vi kommer igenom allting, gör honom till en kung över oss. Men kan du snälla få honom att sluta med att kalla till det han kallar? Så Abu Talib, han tar det budskapet och berättar för Muhammad a.s. vad de har sagt.
det vill säga, jag har inte dalat till tawhid till islam. Om du har kvinnor, vi hittar de bästa kvinnorna till dig. Om du har pengar, vi hittar de bästa pengarna till dig. Det vill säga, försöker muta honom med det världsliga för att lämna islam. Eller åtminstone för att inte kalla till islam. Jag sa på fängelserna, jag sa farbror, jag svär vid Allah att om de hade satt solen i min ena hand och månen i min andra hand, så hade jag inte slutat kalla till Allahs religion. Så de erbjöd honom allt man kunde få. Men som det står i Jesajas bok, han kommer inte bli svag, han kommer inte vika sig förrän han har uppfyllt målet, och det är att förkunna Allahs budskap och i synnerhet då naturligtvis tawhid. Profetens farbror som kom med de här orden till honom, som dessa kuffar ville att han skulle förmedla till profeten Aisalam. Detta är så ett bevis ur Jesajas bok. Och som Imam Qimrahimah säger, att det här att dessa här verser som vi har nämnt nu kan inte tillämpas på någon som på vem? Som på profeten Muhammad sallallahu